Och välkommen till en helt ny video. I dagens video ska jag reagera på en Snapchat-konversation där ena personen har en crush på den andra och då skriver den personen att han har det. Vill ni ha fler sådana här videos, glöm inte tumme upp, prenumerera på kanalen också. Sen kan ni lämna en liten kommentar vad ni vill se härnäst på kanalen. Vill ni ha fler sådana här videos, är det någon speciell sån här video ni vill att jag ska reagera på eller något annat, det är bara att kommentera. Så tänker jag så här, vi hoppar rakt in i videon. Tjejen verkar heta Evelina. Okej, okay, bra att veta. Evelina, hej hej. Hejsan. Grattis på föd... Vänta, hon fyller år idag också. Okej. Okay. Thank you. Thank you, thank you. Varför skriver man... Okej, okay, jag tror han råkar skriva med caps. Vad gör du? Frågetecken. Inte så mycket. Inte så mycket. Alltså, det är någonting med de här punkterna. Det var i förra videon också att de skrev punkt, punkt, punkt efter flera gånger efter det de hade skrivit. Du då? Ja, vad gör han? Nu kommer han dra till någonting, tror jag. Nej, okej. Okay. Inte så mycket. Jag trodde han skulle skriva någonting typ så här. Skriver med någonting. Jag vet inte. Okej. Okay. Inte så mycket heller. Punkt, punkt, punkt. Jag blir typ lite arg på de här punkterna. Jag fattar inte varför de gör det. Aha. Aha, intressant. Inte så mycket. Har du fått något roligt? Förmodligen present. Syftan på. Hon fyller år idag. Grattis Evelina. Jag fick lite Dolly Style merch. Oh my god, vad cool, Tony. Glöm inte att checka in min merch. Den finns länkad i beskrivningen. Very, very nice. Ska du ha den i skolan? Alltså, okej. Okay. Dolly Style merch. Då kan de här kan inte vara gamla. Hur gamla tror ni de är? Jag tippar på typ 12, kanske. Ja, självklart. Okej. Okay. Dolly Style merch i skolan. 10 av 10, hörrni. 10 av 10. Det är en grej, punkt, punkt, punkt. Alltså. De där punkterna, alltså. Det gör det bara mer... pinsam typ. Jag vet inte vad, men jag har fått känslor för en person. Fråga... punkt, punkt. De där punkterna. Alltså det kan inte bara vara jag. Alltså helt ärligt. Kan någon snälla kommentera? Alltså det kan inte bara vara jag som står med på de där punkterna i slutet. Alltså. Vem är det då? Undrar vem det kan vara. En tjej i skola. Som är assnygg och snäll. Du vet att du kan lita på mig. Ja, punkt, punkt, punkt. Alltså det är nästan som man bara vill boxa om de där punkterna. Så jag skojar inte. Men lova att inte berätta för någon. Okej. Okay. Ingen får veta, hörni. Vi håller här hemligt. Ingen får veta vem personens crush är. Okej. Okay. Dock, jag tror alla redan listat ut det. Okej, okay, frågetecken. Jag känner, alltså det kommer bli så cringe där. Det kommer bli så cringe. Alltså man kan inte få det inte stelt typ om man skriver över text att man har en crush på någon. Jag tror det är väldigt svårt. I alla fall om man skriver som han här gör så då är det svårt. Hon har blont hår och jättefina ögon. Supersnygg och snäll. Men kom till punkt, skriv bara till hon. Han drar ut på det så mycket. Ja, men vem är det? Undrar om där. Hon har ett fint namn som rimmar på Lina. Vänta nu lite. Lina rimmar väl ändå inte på Evelina? Lina, Evelina. Evelina, Lina. Eller är det bara jag som är helt borta? Evelina Lina. Det där kan ju inte rimma. Eller? Evelina Lina. Han får ju panik. Vänta, det måste vara jag. Åh, nej, vad cringe.
Alltså jag får rysningar inombords. Och så skickar jag hjärta, hjärta. Okej, okej. Shit. Alltså helt ärligt, jag vet inte om ni ser det. Alltså jag har på riktigt rysningar. Jag skojar inte ens. Menar du på allvar? Ja, och jag har en dikt. Nej, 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 okej, nej. Nu stannar vi här. Nej, han kan på riktigt idag ha skrivit en dikt till honom på Snapchat. Åh, herregud. Alltså. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Det är det sjukaste jag hört. Okej, vi fortsätter att kolla alltså. En dikt. Vänta. Åh. Anna. Vänta. Vad fan har han googlat för? Vänta. Åh herregud vad pinsamt. Okej, jag tror ni redan vet vad som står där. Men jag blurrar ut det så att det inte. Ja. Han tar alltså en dikt från internet. Alltså. Ja, jag har inga ord. Vad i hela. Det mest pinsamma skulle vara om hon vet att det är från internet. Och så skickande. Alltså, mitt. Det här är ju sjukaste jag varit med om. Okej, vad står det här om? Ett liv utan dig vill jag inte leva. Ej heller ha. Utan dig, hur skulle det gå? Bara med dig kan jag leva och finnas. Utan dig klarar jag mig ej. Nyckeln till mitt inre, bara du kan öppna. Och så skriver hon TF. The fuck? Vadå frågetecken? Ah, vad tror du han? Varför? Okej, alltså nu. Alltså, ja, det här är cringe. Det här är cringe på en helt ny nivå. Jag gillar dig. Ja, han är ju fan helt körd. Det är no way att hon kommer gilla han tillbaka efter det där. Alltså, nej. Men du är ju Åh nej. Nej. Ja, alltså jag typ visste att han skulle vara så körd. Alltså, vem skickar en dikt? Det där är bara lite. Alltså. Jag är något full. Okej, han har bra själv. Vad heter det? Self-confidence i alla fall. Och du behandlar Jossan som en post. Okej. Han verkar ju inte vara en schysstad. Nej, det har jag gjort. Vänta. Nej, det gjorde jag inte. Och varför bryr du dig? Okej, han känns inte som den mest stabila killen, kanske. Nej. Jo, hon är ju min vän. Okej, alltså. Men okej. Nu är han dryg. Du kan ju ändå gilla mig. Åh, herregud. Nej, nu tycker jag han får sluta här. Det mest pinsamma här. Det mest pinsamma måste ju vara sen när jag kommer tillbaka till skolan. För jag har för mig att hon skrev i början. Eller han skrev. Den här personen går i min klass. Jag kan ha fel, men jag har för mig det. Och sen när de kommer tillbaka till skolan. Då tror jag det blir mest pinsamt. Du kan ju ändå gilla mig. Hon skrev precis att hon tyckte det var ful. Kan han inte bara typ acceptera då kanske att hon inte gillar han? Nej, för det är oschysst och ser ut som en näsapa. Okej. Vad fan säger jag? Och så skickar han det! Nej! Åh, herregud. Hallå? Oh my god, jag tror han åkte på blocken. Han gjorde bort sig så att han fick blocken.
Okej, okay, alltså jag förstår helt ärligt varför han fick blocken. Håller ni med? Lämna en like. Tycker ni han förtjänar att få blocken? Alltså, han var så på hon hela tiden. Och den där dikten, det var lite väl överstyr kanske. Ni får gärna kommentera vad ni tyckte. Glöm inte att likea videon. Prenumerera för fler såna här videos. Så tänker jag så här. Vi syns i nästa video. Ni har det bäst. Hej då. When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done.